Ja. Oj, jag tyckte inte det var farligt. Mamma. Inte jag. Kom igen nu, Jenny. Åk nu. Sitt upp. Sitt upp så går det bra. Sitt upp så går det bra. Ut nu. Jag kan puttarna. Nej, inte. Nej, vänta. Åk nu innan jag... Åk nu, jag kan inte hålla henne längre. Eller? Jag kan åka själv nu. Ja. Nu kan jag åka själv denna. Åk nu.